Vedum kök och bad lanserar nu Hemma hos Vedum. Och till vår hjälp har vi fotografen Alice Johansson och matstylisten Louise Ljung. I 5 härliga avsnitt delar vi med oss om hur man gör sitt kök personligt, hur man bäst matstylar och fotar sin mat, och så hälsar vi på hemma hos Alice i hennes fina Vedumkök. I detta avsnitt presenterar vi årets köksnyheter från Vedum tillsammans med vår designansvarig Jenny Andersson. Hej hej! Hej hej! Tjena tjena! Här står vi i Vedums nya kök tillsammans med Jenny som är designansvarig på Vedum och Louise. Du är matstylist och ansiktet utåt i Vedums nya kökslansering. Ja. Ja. Jenny, kan inte du berätta om det här fina köket som vi står i? Jo, absolut. Det kan jag gärna göra. Vi står i ett ganska stort socialt kök. Det är den nya luckan Molly. En fanerad lucka i vitpigmenterad ek. Den är inte jätteljus, men man kan nästan få känslan av en rå ek. Och den är ganska matt i lacken så. Till detta har vi valt laminatskivor. Så att det är ganska enkla materialval. Innebär också att hela köket blir svanmärkt då. Både bänkskiva och fronter och så. Vi har också tänkt in lite olika funktioner, lite mer flexibilitet. Där till exempel så har vi en integrerad sittplats där man har lite lägre då, sitthöjd så att man kan sitta med vanliga stolar. Här har vi en integrerad arbetsplats som också är som arbetsyta då, om man säger så. Ja, väldigt stort ljusinsläpp och ja, det är härligt att både stå och diska och laga mat där. Ja, men det är verkligen ett otroligt fint kök som ni har gjort. Tack. Och Louise, du var ju också med under dagen som vi fotade och filmade det här köket. Ja, precis. Kan inte du berätta lite om det? Jo, men det var ju en superhärlig späckad dag här. Och Vedum jobbar med de olika sinnena i deras kommunikationsstrategi. Så denna gången så var det synen. Och jag jobbar som matstylist, så jag är van att bygga upp miljöer för foto och film, mycket för reklam, olika varumärken. Så att jag bullade upp ett härligt stilleben här på köksön och pimpade till det. Helt enkelt. Ja, det var verkligen pricken över i. Det var så himla fint och inspirerande med alla tårtor och frukter och sådana grejer. Så. Ja, men det var verkligen det. Väldigt roligt. Lättfotat. Jenny, kan inte du berätta lite om vilka mer nyheter som kommer under året? Absolut. Vi har ju ytterligare nyheter då. Så att vi har också gjort ett kök som är mer klassisk stil. Vi lanserar en lucka som heter Edith. Det är en lite smalare ramlucka. Det är också en ny färg. En grågrön, dimgrön kallar vi den. Ja. Lite mer åt det klassiska hållet, även om det också är ett ganska stort socialt kök så, och med stor köksö och rundade hön, så är det ju något helt annat än det köket vi står i här då. Ja, men det är superfint. Så, ja, framdragen sockel, lite klassiska inredningsdetaljer eller inramningsdetaljer så. Så att ja, det är min favorit tror jag. Ja, det är fint. Ja, men jag fick ju jobba i det här köket när vi filmade och fotade här och känna på de olika härliga funktionerna. Och man blir ju supersugen på att få ha det så fint och praktiskt ordnat hemma. Men en sak jag tänker speciellt på är ju det här med en kontorsplats, eller ja, hemmaarbetandet, som ju också har ökat väldigt mycket under året som varit. Ja, precis. Har du några toppen tips på vad man ska tänka på? Ja, men absolut. Här har vi tänkt in en arbetsplats då. Vi har planerat in förvaring här så att man liksom kan stuva undan sina grejer när man är färdig. Oavsett om det gäller jobb eller om det är studier eller vad det nu kan vara. Så att man liksom kan använda köket som vanligt då i övrigt. Eluttag tycker jag är ganska smart att planera in. Så att man kan ha en arbetslampa om man vill. Och ja, för dator och så vidare, telefon och allt sånt då. Bra med lite hyllor kanske.
Sen har vi även den integrerade matplatsen där. Ja. Så man också kan liksom, om man är flera men stycken som är hemma, smart. Kan man sitta och läsa lite läxor ja. Och sådär, utöver liksom middagen som man käkar. Mm. Ja. Ja, men det är, ja, det är himla fint kök. Mm. Och man blir ju onekligen sugen på det här köket också. Ja, men du har ju redan ett vedumskök. Ja, men jag har ju det. Ja, får berätta lite. Ja, och jag är ju supernöjd med vårt kök. Mm. Men det är ju lite mörkare, så det är härligt med ett ljusare också. Nej. Nej, men vi är supernöjda. Vi valde en lucka som heter Liv. Mm. En brunbetsad eklucka. Och på toppen så har vi en silestone i... Ja, men lite bärsbrun också. Mm. Så att det är ett väldigt brunt kök. Mm. Men det gifter sig väldigt fint till betonggolvet. Så det blir lite... Så fint. Ja. Jo, men det kändes väldigt bra. Vi hade faktiskt bestämt oss för ett svart kök först. Men när vi kom till Vedums showroom i Göteborg så stod det här köket, visningsköket där då i den luckan Liv då. Och vi blev tokkära. Mm. Så att... Den blev det och vi är så glada över det. Kul. Mm. Ja. Så vi kommer ju faktiskt i nästa avsnitt få se lite mer utav mitt kök. Så jag tror att vi rundar av nu. Ja. Och så hoppas jag att ni är med oss nästa gång också. Så ja. Tack så mycket för idag. Tack. Hej då.